Dagens andra utflyktsplats är Fänforsen här i Björbo, där jag har mitt landställe. Det är jättevacker. Och för den som gillar att kanota så är det alldeles perfekt att komma hit och härja. Ikväll ska vi titta på hälsoresan, för att de är nämligen här när de är ute och paddlar. Så nu har vi kollat in miljöerna och sen så blir det hem och kolla på den fantastiska filmen Hälsoresan.